Unibet, det enda spelbolag som tar med sport på allvar. Välkomna tillbaka till MMA-panelen allihopa. Mitt namn är Isabel Kostic och vi sitter här i studion med ett fullspäckat program framför oss. Vår gäst för idag, eller för den här veckan, är en väldigt stor favorit hos oss på kimura.se. Väldigt omtyckt och ni vet vem han är. Niklas Bäckström. Hur är läget? Coolt. Det är bra alltså. Jag har lite tråkigt nu på grund av den här. Skada? Ja, vad är det som har hänt? Jag har opererat handen. Mitt ledband har gått av. Så jag sydde fast det. Så jag har haft gips i 3 veckor. Och så tar jag av det nu. Och så får jag stödträna nu i 4 veckor till. Okej, när skedde skadan? För länge sedan. Men det har blivit värre och värre och värre. Så slår jag av det helt. När känner du att du kan vara tillbaka på gymmet? Ja, det är ju om 4 veckor så får jag börja slå. 4 veckor och en dag. Så jag vill ju börja köra lite så här, styrka och sådär, men jag har blivit sjuk. Så ja, när den släpper så hade jag tänkt börja köra lite styrka och sådär. Du räknar dagarna med andra ord. Ja, det gör jag verkligen. Jag har skittråkigt. Ja, apropå tråkigt, vi går tillbaka till 3 oktober, UFC yes. Sweden 3. Det gick kanske inte riktigt så som vi alla hade hoppats på, räknat med, förmodligen hur du själv hade lagt upp det. Precis. Berätta lite, du mötte Mike Wilkinson. Ja, precis. Jag mötte han. Jag var svintaggad. Jag tänkte att jag skulle bli miljonär den dagen. Få mig till bonus. Det var hur kul som helst. Hade skitroligt. Fightas i Sverige, gå in, latcha lite grann sådär. Tycker det känns skitbra när jag fightades. Allt jag gjorde satt. Kanske jag började stressa lite grann för mycket. Och blev lite väl nonchalant. Jag hade inte blivit träffad med ett ordentligt slag på. Ja, det där var min 5:e match som jag inte hade blivit träffad. Förrän jag då blev träffad med ett slag. Men ja, den bästa liknelsen jag kommit på, det är lite grann så här, jag brukar säga, det känns ungefär som att tappa telefonen i toaletten. Så alltså, ibland fumlar man. Jag vet inte. Men den här liknelsen är ju någonting som du har dragit efterhand, men ja. Minns du lite grann hur du kände när du väl var uppe i ringen under matchen, vad det var som gick snett för dig? Det som gick snett var ju att jag blev träffad alltså, men och träffade hårt när jag var ur balans, men jag tycker jag kollade på matchen sen, jag tycker jag såg skitbra ut fram tills då jag var träffad, men i framtiden kanske jag får inte vara lika jaga avslutet lika mycket och inte tänka lika mycket på bonusen. Många har ju pratat väldigt mycket om att du gick in med för mycket självsäkerhet. Just den här nonchalansen, är det någonting som du tror varit en nackdel för dig? Eller är det någonting du kommer fortsätta med? Nej, alltså jag vet inte. Alltså, i framtiden så vet jag ju att jag kan bli träffad och att en träff kan vara nog. Alltså, som sagt, jag hade inte blivit träffad på flera matcher. Och jag tänkte ju alltså, om jag blir träffad, jag kan ju käka tegelstenar. Då kommer jag ju tillbaka för att ja, vad som helst alltså hade jag tagit mig igenom förutom just det där då, det var som att stänga av lampan. Men alltså, jag hade ju fortsatt med bryten nacke, känns det som. Om jag hade alltså vetat vart det hade varit. Tror du att det som gick snett var någonting som låg mentalt hos dig eller var det någonting som var fysiskt, träningsmässigt? Nej, alltså det är bara sånt som händer. Ibland tappar man telefonen i toaletten. Alltså, du har ju gått på toaletten i många gånger som helst, spelat Candy Crush säkert. Hållit på och smsa. Sen en dag så fumlar man. Först klarar man alla nivåer, sen så går det inte. Ja, precis. Det är alltså, jag vet inte.
Det är den bästa liknelsen jag kommer fram till. Alltså jag, det är, ibland så halkar man på ett banalskal, ibland så ja. Gör man inte det? Precis. Berätta, hur tog du förlusten dagen efteråt? Hur såg de dagarna ut? Jag var ju ganska baskis i alla fall. Så, nej, men jag, alltså det, jag tycker som det är inte det egentligen att jag är dålig förlorare. Det är det att jag inte är någon förlorare. Jag vet inte hur man gör. Jag har aldrig förlorat. Det är inte min grej alltså. Så, det var ju inget kul såklart. Sög ju ganska hårt. Isolerade du dig eller var du, umgicks du med dem på gymmet? Eller hur tog du det här? Jag är väl ganska, alltså, när jag tränar hela tiden så blir det som att jag umgås som nästan inte med någon. Jag har ju alltså hängt lite grann med grabbarna på gymmet sådär, men ja, det blir väl ganska automatiskt att man bara ville vara hemma, för att samtidigt man har ju tränat varje dag i flera månader och flera år egentligen. Så ser man ju som en chans att vila lite grann. Sen drog jag ju utomlands också. Så. Lite semester, avkoppling? Ja, jag skulle ju träna egentligen, men ja, då var det handen och fick en ögoninfektion också. Så, ja. Det gick inte riktigt så som du Nej, hade precis. Tänkt dig? Nej, precis. Så var det. Följde du med lite i efterspelet i media, kommentarsfält och vad folk sa i eftersnack och sådär? Var det någonting du följde med? Ja, det gör ju lite grann sådär. Alltså inte allting. Men det gör man ju. Det är svårt att komma undan. Hur så. Reagerade du på det? Ja, alltså väldigt olika beroende på alltså, vad som sades. Det var ju alltså, jag var ju ganska konstig där efter matchen. Jag vet inte om folk har testat på att bli knockad någon gång, men man kommer inte ihåg så mycket. Hur lång tid efteråt kände du att du inte var dig själv? Där jag började komma ihåg allting, när jag hade lite små glimtar sådär, från omklädningsrummet, jag tror jag kastade om stolar och grejer. Sen så kommer jag ihåg att jag är på sjukhus, jag ser en röntgen i hjärnan. Sen så jag kommer faktiskt, där jag började komma ihåg allt, när Elir sa till mig, fan skärp dig. Han gav dig en liten örfil kanske? Du förresten, nej, han gav mig inga av filmen. Alltså. Han sa, skärp dig Niklas, det är sånt som händer. Minns du att du var i intervjun där på Nej, det minns jag inte. I buren? Ja, men jag kommer till det, men vad heter det? Jag kommer ihåg då att jag bara sa, shit, vänta, hur gick det för dig förresten? Har du gått i matchen? Så han sa, jag förlorade. Jag trodde han skämtade med mig. Så för att, ja, jag tänkte bara vara jag som klantade mig den dagen. Alltså, inte det att han klanta sig, men kändes det som någon tröst nu? Nej, absolut är det ju inte. Absolut negativt, inte. Men det var det verkligen inte. Det var nästan ännu värre. Så det var inget roligt alls. Nej. Jag ville att det skulle gå bra för dem oavsett hur det går för mig. Speciellt när jag förlorade ville jag att det skulle få någon tröst. Att det går bra för folk. Då vann ju alltså Magnus i alla fall, men jag ville att Ilir skulle vinna också. För jag hade hängt mycket med honom och sådär. Inom matchen, så ja. Mm. Men ja, sen den där intervjun då, det fick jag lite skit för. Det förstår jag ju, alltså, för jag... Fick du skit ifrån UFC då? Nej, det fick jag inte. Jag snackade med, vad heter han, Dan Hardy. Efteråt också, skitskön kille förresten. Hur skön som helst. Jag hade planerat när jag träffade han att jag skulle säga så här, bara fan, Diego vann den matchen, du vet du. Men jag hade inte hjärta att göra det, för att han var så jävla skön. Han var hur skön som helst faktiskt, Dan Hardy. Jag berättade för honom, bara du förlåt, alltså, jag hörde att det gick fram till och sa att det fucked up, wasn't knocked out. Och den roliga grejen, jag kommer ihåg, jag såg en match för jättelänge sedan med en kille, jag tror han heter Tiki, och han blev toknockad. Jag för mig, skitsamhet. Jag kommer inte ihåg vem det var han mötte. Jag har ett litet minne av att det kanske var Robbie Lawler. Fast jag är inte helt säker. Skitsamma. Men han blir toknockad.
Och så sen blir han intervjuad, sen han bara, nej men då de stoppar för ett katt. Ja. Och jag bara så, ja, vilken jävla tönt, så det är klart du varit knockad, det vet du väl. Men nu när jag du kan förstå själv, nu. Själv vet hur det går till så, mm. så förstår jag. Det blir en helt annan femma då? Ja, precis. Jag kommer inte ihåg någonting, men jag kan tänka mig att under medvetet, jag var lika säker på att jag skulle vinna den här matchen som att alltså, tomten inte finns. Mm. Så att om jag tomten vaknar finns sen, väl? Ja, precis. Ja. Nu ifrågasätter jag verkligen verkligheten. Så, men, ja. Men vad har du dragit för lärdomar av den här förlusten? Vad har du tagit med dig nu efter de här månaderna? Ja, jag vet inte. Att när jag blev skadad så att jag verkligen behöver den här sporten för att funktionera som en vanlig människa. Ja, jag behöver slåss varje dag för att jag behöver komma hem och inte vilja göra något annat än att bara sova. Mm. Annars har jag inte så jävla roligt. Du berättade faktiskt innan att du väljer att inte kolla på MMA-galorna för att du inte fixar det. Berätta lite om det. Nej, alltså det är jobbigt. Det är jobbigt. Det är inget kul. Jag är ingen watcher, jag är en doer. Om jag ska titta på någonting då vill jag som ha ur mig den här energin som jag har. Kanske prata ganska lugnt och sådär, men jag har inte ADHD i tal, jag har ADHD i kroppsrörelsen. Jag vet inte vad jag ska säga. Nej, men ja. Du pratade ju också om att hålla andan. Ja, det är en av grejerna jag har håller på med för att som när jag blir för taggad. Jag har varit kolla på några träningar och sådär för att ha någonting att göra, så kommer jag kolla på några sparringar och sådär, så blir jag så jäkla taggad. Så att, Vad är det för känslor som kommer upp då? Nej, jag blir så taggad så jag måste ta ut mig på något sätt. Jag måste pressa mig på något sätt. Och jag har alltid tyckt... Jag har massa så här speciella intressen. Jag tycker det är coolt att vara bra på vissa grejer så här, som har med att pressa sig själv. Så att jag har övat på att hålla andan. Hur länge kan du hålla andan? Mitt rekord nu är 3 minuter och 57 sekunder. Oj! Så jag är ganska stolt. Har du prövat att göra det under vatten också? Yes. Och det är samma siffror där, lite sämre? Ja, nej, det där det är 3,57. Okej. Så är det lättare under vatten? Nej, egentligen inte. Alltså, det spelar ingen roll. Jag tycker det är svårare under vatten för att jag slappnar av så mycket så det kommer in som vatten under ögonen. Och det stör ganska mycket när man håller andan så länge för att... Du får köpa sådana snygga simglasögon och ligga där i badkaret. Ja, det kanske skulle vara någonting. Nej, men alltså, när det börjar svida lite grann i ögonen så det är ett jättestort störningsmoment när man har så... För det gör verkligen ont att hålla andan så länge. Det är inget roligt. Man måste verkligen... Du får undvika att lägga i sådana här bubbelbomber. Ja. Köra bara rent måste vatten. Man... Kanske inte svider lika mycket då. Ja, det kan man inte ha. Hur ofta gör du den här övningen då? Är det när du får de här känslorna eller är det någon daglig rutin? Nej, men jag gör det lite då och då faktiskt. Mm. Förut så har jag hållit andan mellan, tunnelbanestationer och sådär. Så att folk lär ju ha varit jävligt rädd för mig. Men jag får för mig sådana grejer ibland. Jag bara säger, okej, jag ska inte andas förrän jag är i Odenplan. Och så är det någon som håller på så här och jag ser inte tåget, bara spärrar upp dörrarna som inte slår igen och håller på för damp. Men ibland har jag avbrutit, men oftast håller jag. Det är lite roligt. Ja. Annorlunda men roligt. Jag är duktig på att pressa mig själv. Ja. Så. En av dina dolda talanger. Ja. Kanske kommer det med ditt lista. Kanske inte så dold. Men man måste ju vara bra på press själv om man ska komma till UFC. Så är det. På tal om UFC, berätta lite hur kommer vägen se ut nu fram tills din nästa match? När du väl kliver in i träningen igen? Om 4 veckor så får jag börja slå igen. Så förhoppningsvis har jag fått upp lite kondis då. För att jag kommer ha jättesvårt att hålla låg nivå när jag börjar väl sparras och sådär. Så... jag kommer ju tro att jag är lika bra som förut, har lika bra kondis och allt sånt där. Så jag kommer säkert spy 1-2 veckor efter varje pass. Men man ska väl försöka ta det så sakta som möjligt. Men, du har inte jobbat på konditionen nu under tiden som du har skadan? Du har undvikit konditionsträning? Jag vet inte vad det är, men jag har lite svårt. Jag har inga problem med att träna 3 gånger per dag.
Men träna 3 gånger per alltså, vecka, det är inte min grej. Alltså. Jag har skitsvårt för det. Det är svårt att ta sig dit. Då. Så, men jag har gjort lite små grejer, sådär. Stå planka och ja. Ligger på köksbordet hemma kanske? Ja, precis. Jag planka. Och landa. Mycket schack också. Alltså. Mm. Schack-VM. Det kanske går lite sämre nu med en hand, men... Ja, nej. Det är lugnt. Hur tror du det ser ut för dig? När kommer du få gå match igen? Ja, jag hoppas på typ mars eller något sånt där. Så då borde jag vara med igen. Vem vill du möta då? Spelar ingen roll. Ja, jag skulle helst vilja möta dem faktiskt som ingen tror att jag ska vinna mot. För att det är då jag gör mina bästa matcher och det skulle vara så jävla skönt. Verkligen. Ja. Lite snabbt bara. Reebok har ju gått in och skrivit nytt kontrakt med UFC. Hörde du för några dagar sedan? Ja. Jag hade ingen aning. Vet du hur det kommer påverka dig? Ingen aning. Jag har inte tänkt på det alls. Jag bara lämnar ifrån mig allting, sitter och håller andan. Mediterar. Tror du att det kan vara någonting bra? För det är ju så att alla UFC-fighter kommer ju ha kläder från Reebok som de kommer att träna i. Och de kommer ha sin rashguard och tights. Allting kommer se likadant ut. Förutom i bur. Ja, okay. Tror du att det kan vara någonting positivt? Alltså jag har ju alltid gillat Reebok, de är snygga skor. Mm. Jag vet inte. Sitter du här med Nike-skor? Ja, precis. Air Max. Jag har pengar nu. Ja, så men, är det. Men det är väl fint märke. Mm. Det gör mig inte så mycket. Ja, vi får se hur det påverkar. Får se om det påverkar sponsorer så där. Det kanske inte ser så bra. Men väl i matchen får man ju ha och utanför får man ju ha vad man vill. Så. Så jag vet inte, man får ju rätta sig efter de reglerna som finns. Det blir nog inte svårt. Nej. Tack snälla Niklas för att du kom hit. Tack själv. Och för att vi fick träffa dig. Det var väldigt länge sedan vi såg skymten ut av dig. Ja, det är roligt. Ja. Det är jävligt kul. Du får sitta kvar här i soffan med resten av panelmedlemmarna. Det kommer bli High Chaparral här. Ja, nej. Och där var vi tillbaka. Nu sitter jag med lite fler killar här i soffan. Vi har glada miner. Vi har fullspäckat schema som sagt. Börja presentera. Hessi Mocka, du får den första presentationen fan, idag. Alltså. Det är jävligt kul att vara här utav många anledningar. Mm. Men den största anledningen är faktiskt för att jag får sitta bredvid en av mina idoler. Legend. Niklas och Cristiano Ronaldo, det är de två som är mina idoler. Du sprang ju in i studion och kramade honom. Selfie direkt. Ja, det är... Den finns på Hessi Mockas Instagram. Instagram, Twitter, allt. Bland några Dana tweets. Nej, men det är bra tider. Nadim också. Nadim Karlman. Tackar. Han sitter faktiskt också här. Ja, en som vi saknar, Sarp Jessel. Vart är han idag? Saknar vi honom? Mm. Jag hade faktiskt sett fram emot den här diskussionen. Han är ju i Rögle nu och snackar om hockeyallsvenskan. Det är väl där han är hemma. Låt stjärnorna sitta här istället. Det är Niklas Bäckström, för er som missade intervjun tidigare. Kul att ha dig här med oss. Jätteroligt att ja, vara här. Ja, verkligen. Får någonting att göra. Men han snor lite... Vad heter det? Uppmärksamheten från oss med den här färgen. Låt han göra det. Han är värd all uppmärksamhet. Ja, faktiskt. Oha. Fina ord. Vad kommer hända sen? Ja. Vi går in på helgens gala. UFC 181, Las Vegas. Det är 2 titelmatcher. Det var stort. Mm. Stort. Men vi börjar prata. Vi väntar med din fight här. Vi väntar med vi börjar med mötet mellan Robbie Lawler och Henriks. Mm. Det var ju en rematch på den här fantastiska matchen som var i mars och det var ju det liknade till viss del. Det gick ju alla 5 ronder och det var ju fram och tillbaka. De stora skillnaderna var väl att Henriks försökte inkorporera mer av sin brottning och vad ska man säga, Lawlers sista rond där när han liksom de sista 30 sekunderna bara öser på och verkligen visar att han vill bli champ. Och väldigt kul för Robbie Lawler, han har ju haft en brokig karriär och kommit tillbaka väldigt starkt här på slutet och väldigt kul att se honom som UFC-mästare faktiskt. Mm. Hur såg du på domslutet? Alltså, var man det kan rätt se, ska jag slå ut över 2 matcher? För att jag tyckte båda de här 2 matcherna var väldigt likjämna, värdiga. Så tycker jag att 1-1 är relativt rättvist om man slår ut över 2. Man kan diskutera om det här var tveksamt. Jag såg det själv att det var 3-2. Jag såg 1-an, 4-an, 5-an för Lawler. Och man kan diskutera 1-an. Tyckte jag var lite sådär. Där Lawler kom ut och bara fullständigt demolerar
John Henriks första minuten, och det var x antal knän och slagkombinationer och sparkar och allt. Jag tyckte det vann ronden, medan många kan säga att men Henriks fick en nedtagning och kontrollerade senare delen av ronden. Så var ju rond 4 där, tyckte man ju också att det kunde gått lite hur som helst där, med tanke på att Henriks började bättre, medan Lawler låg ju nötte 400 slag i huvudet sista 30 sekunderna. Det beror på lite hur man ser det. 49-46, absolut inte. Då måste domaren vara full för att ha sett det. Men 48-47, absolut 3-2. Fantastiskt. Lawler sista 30 sekunder. Alltså. När han väl ställer sig upp och hantar Henriks och går efter honom så här och bara, kom då. Det är 30, kom igen, vi kör en rond till. Jag ville bara mörda Henriks, medan Henriks står och typ, håller sig för annan, revbenen, kroppen. Han var helt sönderbruten. Och jag vet inte om det övertygade domarna att ge sista ronden eller få ge dem övertygelse att Lawler vann. Men jag tippar ju Lawler som vinnare. Jag, om någon är glad att Lawler vann, och jag tycker att ja, man kan diskutera för båda sätten, men jag tycker Lawler vann den här matchen. Mm. Håller du med där? Jag dömde inte Henriks från början. Jag tycker att 3-2 åt båda hållen är okej. Men att döma 4-1 som Hesse säger, det är inte okej. Och det är väl lite tråkigt på något sätt att det överskuggas av att det fortfarande är lite kontroversiellt det här domslutet. På något sätt så önskar man att Lawler fick skina utan den här kontroversen kring den. Hur mycket vet du om Robbie Lawler? Jag vet ju att du har nämnt tidigare att du har följt honom redan från Strikeforce-karriären upp. Ja, jag har ju följt honom alltså, när han var i UFC innan det till och med. Så jag gillar han som fan. Jag tycker han är en skitcool fighter. Jag kommer ihåg när det snackades hur mycket som helst om han i början av hans karriär när han var i UFC. Som att han var nya Tyson i MMA då. Men sen så förlorade han där, så han haft det lite upp och ner så där, så det är jävligt roligt att det äntligen går bra för honom, för att han är en riktigt underhållande fighter och han har varit med sjukt länge och bara levererat underbara matcher. Vad tycker du är hans största styrka som fighter? Ja, han slår ju fruktansvärt hårt. Det är väl en väldigt stor styrka, så han han är väl bra på brottas också, men det är väl hans boxning som är hans starkaste sida, kan jag tänka mig. Mm. Nu har inte jag kollat så mycket MMA på senaste tiden på grund av de får vänta 4 veckor, sen får du precis, ta igen alltihopa. Precis, då får jag kolla på det där. Men det jag har sett för honom tidigare så är hans boxning och hans kraft i slagen. Mm. Vill vi se en rematch eller vill vi låta McDonald kliva in? Det är vilket som egentligen. Jag personligen tycker rematch. Jag känner att det är lite oavslutade affärer. Det är ändå 1-1. Det är väldigt tajta domslut. Så att rond 11. Mm. Håller du med? Jag tycker nu, det börjar bli lite fan. Nu börjar vi gå i de här spåren. Alla ska få rematch. Och jag vill se nytt blod. Jag vill se ny match. Jag vill se Henriks möta en ny kille. Det var 10 ronder av samma skit egentligen. Och självklart var jätteintressant och jättehype. Och jättekul, men jag vill se olika stilar möta varandra. Ponera nu att vi får en rematch. Kommer vi få se en mer annorlunda match? Kommer vi få se knockouts eller submission, någonting? Eller kommer det vara samma visa? Det kommer nog vara samma visa. Som Dana White sa, du kan inte vinna matchen när du sticker ditt när du försöker hålla en kille i 3 ronder. Johnny Henriks, vi kan gå in på det. Jag har sagt det innan och jag säger det igen. Det fanns en anledning till varför GSP var så hård med dopingkontrollerna. Och den Johnny Henriks som lyfte upp Carlos Condit och slämde han på huvudet och slängde upp Amir Sadollah och jag vet inte vad han gjorde med honom. Alltså han har ju slängt sina motståndare upp och ner, vänster och höger varje jävla match. Han har inte samma driv. Jag tror att det är väldigt många som uppmärksammade han det. Har inte samma det var kondition. Inte riktigt samma Johnny Henriks. Han har inte samma power i sina slag. Han fick in rena slag på Lawler. Både första matchen och andra matchen. Han har inte samma tryck längre. Killen som skickade Martin Kampmann 40 meter. Och vi har inte sett någon knocka Kampmann på det sättet. Och John Fitch också. Ja, jag tror att det har med ökad dopingkontroll. Mm. Skadorna beror på ökad dopingkontroll också. Jag stack ut taken så att 90% av alla fighters dopade. Jag håller fast vid det. Skadorna kommer tätare och tätare. Varför kommer de? Hur kommer det sig? Skadorna kom inte så här för 3-4 år sedan.
Jo, för att man tryckte i sig allt skit som fanns. Nu är det striktare dopingkontroller. Och Henrik, ser man i hans fighting, han orkade inte sista två ronderna. Han låg ju och höll Lawler för kung och fosterland liksom, bara för att bara få hoppas på det ena och det andra. Lawler såg man också cruise control mellan två och tre. Det är ingen människa som kan köra de här fem ronderna full fart längre liksom. Det, och därför ser man att Henrik har tappat, och det tappar på hans, han är väldigt stor och tung fighter för den viktklassen. Där måste ju, vad heter det, Lawlers rutin spela in jävligt mycket, för att han har ju gått jävligt mycket matcher. Ja. Han är jävligt bra på att konservera energi. Exakt. Det jag känner speciellt i min egen fighting, att man, det är det man verkligen lär sig från rutin, hur man konserverar energi och allting sånt där. Vi har ju en att lära oss ifrån, det är Frankie Edgar. Där har vi faktiskt en som fixar fem ronder. Ja, men den här killen är ju helt, han är en Duracell-kanin. Sen så har ju inte han någon vidare knockout power direkt, men han har ju i och för sig knockat några fighter, men det är ju inte så att han är känd för det. Så att han är mer den här Michael Bisping mängd punchern, och det kan vara någonting som man kan satsa på. Och man ser det, Henrik sa, jag vill se, jag tror inte att han kommer... Jag tror att karriären kommer stagnera nu. Jag tror inte han kommer komma. Jag har aldrig varit någon fan av Henrik. Så jag tycker han är one trick pony. Ja, när man inte tar ner Robbie Lawler, är inte den bästa brottaren liksom. Kostchek fick ner honom. Det är några andra fick ner honom. Kommer Henrik få tillbaka bältet? Det blir svårt. Det är en tuff viktklass, och jag är väl lite inne på SC att han kanske har haft sin prime. Men jag skulle ändå vilja försvara Henrik till viss del. Jag tror att mycket av det att han inte orkade alla ronder ha med viktnedgången att göra, det var ni inne på, just att han började sin camp väldigt högt. Han berättade själv att han låg på 215 pounds, vilket innebär att han kuttade någonstans 20 kilo på sitt camp. Och självklart kommer det påverka i de senare ronderna. Sen det här att han hade svårt att ta ner Lawler, det var ju väldigt mycket för att han valde att stoppa huvudet mellan benen, för att just han var så rädd för armbågen och de hårda slagen som Lawler genererar när han försvarar nedtagning. Så att visst, jag tror att ändå han har kapaciteten att ta ner Lawler, men i MMA så måste man skydda sig mot andra saker. Det tar bort från hans brottning då. Men där tycker jag lite att alltså man får skylla sig själv om man ska hålla på och katta 20 kilo. Mm. Man vet riskerna, alltså det är inte så jävla hälsosamt att göra det. Hur mycket har du gått ner som mest? Som mest när jag har tagit kort varsel matcher och sådär, det är 9 kilo på 5 dagar. Så, men ja, alltså det är inget jag strävar efter att ta så mycket. Jag brukar sträva efter att ta 4,5 kilo sista dagen. Han pratade ju om det på presskonferensen efteråt också, att han kände att det var en stor anledning att han inte vill gå tillbaka till den vikten, utan ska han fortsätta i vältevikt, så ska han hålla sig i en lägre walk-around. Ja, vi fick inte höra den här I'm hungry now, I wanna eat. Nej, precis. Ja, men fatta ändå att när Robbie Lawler vinner, han sluter ju cykeln för alla fighters till exempel. Kolla på hans record, jag vet inte vad han har för record. Han har ju ett dussintals förluster i alla fall. Dussintals har han inte. Han har väl 10-12 förluster tror jag. Och det är så här, nu är det så här, vad har han i record? 8-2. 10-3, nej men han är borta ur titelmatch. Det är inte så. Tre snabba matcher, tillfälligheter. Gör två bra matcher, helt plötsligt står du där liksom. Kolla på Conor Mack liksom. Han har gått 3-4 matcher, helt plötsligt snackar vi om titelmatch. Du skiter i handen. Då går vi vidare. Gilbert Melendez mötte Anthony Showtime Pettis. Gratulerar. Det är lite så här jag känner att grattis. Ja, för fan. Ja, jag vill ju gratulera min lillebror. Ja. Showtime som också vann faktiskt. Ja. Mm. Fy fan vilken fighter han är alltså. Fy helvete vilken fighter han är. Vi går igenom den här, för sen kan vi faktiskt lyfta det. Ja. Berätta lite grann om det här mötet. Nej, men det var två, alltså vi kom ju bort lite från diskussionen sist, men det är ju verkligen två av de absolut bästa lättvikterna de senaste 5 åren som möttes, och vi visste ju att Gilbert Melendez skulle pressa Anthony Pettis, och i första ronden gjorde han det väldigt, väldigt bra. Men till slut så lyckades Pettis skapa det avståndet han behöver för att först rocka honom och sen dra ut Gilbert Melendez. Så både jag och Hesse var inne på det, att Pettis är verkligen ett fenomen, och han skulle bli den första som avslutar Melendez i hans långa karriär. Och så blev det också. Så blev det. Lite objektivt nu. Jag väver in. Pettis är ju självklart min... kanon, men alltså för att väva in det hela, alltså Pettis är helt fantastisk. Jag som har följt MMA kanske 10 år, jag har aldrig sett en
Jag skulle nog vilja säga att han är en större talang än John Jones. Alltså saker och ting vi ser han göra sent ens jag John Jones göra. Och han gör det i titelmatchen. Man såg John Jones göra det i början mot de här lite mindre väl. Stefan Bonner mötte han och sen var det någon annan. Guzman. Exakt, som han drog en Lindena på. Men nu ser man ganska konservativt och så här lite lätt. Men Pettis, alltså... mot Melendez, han förlorar första ronden, man vet ju att han har förlorat det. Han kör sina yxsparkar, frontkicks, backkicks, armbågs, jag vet inte vad han man måste se hans match 10 gånger för att bryta ner vad han gör. Jag har bara sett en 3. Men alltså, han är helt fantastisk fighter. Jag har svårt att se någon i den viktklassen kunna ta han i 5 ronder och kunna ha det i pacet. Gilbert Melendez gjorde en fantastisk första rond, fantastisk match överhuvudtaget. Han gjorde det som krävs, men problemet är att någon gång blir man träffad. Han är för tekniskt bra. Du kan inte rusha honom. Jag ser inte något annat sätt man kan ta honom heller. Om man inte rushar honom, ligger på distans så som Cabo gjorde, Joe Lozen gjorde och även Benson Henderson gjorde. Hur ska man ta honom? Man kan ju inte ta honom ståendes, för att någon gång klipper en spark. Någon gång kommer en jab. Någon kommer ett hårt slag. Alltså, om inte det fungerar så går han, hoppar han guard liksom. Alltså, eller han gör någonting. Så att han är så oberäknelig att det är helt sjukt. Och den killen är all superlativ. Och det är, jag ser inte någon just nu i den rosten som kan ta honom. Vi har nämnt det. Jag tror kanske att det enda som kanske har teoretisk chans är faktiskt José Aldo som har chansen att kunna ta honom. Eventuellt Frank Edgar om han kommer upp, för att han är en kille som är en maskin i 5 ronder och klarar att ha det här trycket och ha även väldigt bra händer. Som jag tycker han har bättre händer än vad Gilbert Melendez har. Så jag tror jag flaggar för 2 lättviktare. Khabib däremot har inte en chans någonstans mot den här killen. Hur mycket känner du till utav Pettis? Alltså egentligen så borde jag ju gilla han, för han är ju sjukt spektakulär och allting sånt där. Han är ju hur häftig som helst, men jag har någonting så här, för de fighters som jag har kollat på ifrån Pride och allting sånt där. Jag verkligen gillar dem. För jag kommer ihåg när jag flyttade till Stockholm, jag brukade kolla på 2 highlights jättemycket innan mina träningar. Det var Gilbert Melendez och faktiskt Diego Sanchez. Nej, vad säger jag? Diego González ifrån alltså, min egen klubb. Mm. Deras highlights brukade jag kolla på innan mina träningar. Så jag gillar ju dem som fan, men det är för att jag har följt dem ganska länge sådär, så det är det. Mm. Hur ser framtiden ut? Ja, jag tror ju att det blir Khabib Nurmagomedov. Han var ju väldigt smart och dök upp på presskonferensen också. Och såg till att han la sig i den diskussionen. Säkra sitt face där. Ja, men det är ju väldigt smart. Jag menar, han är där och utmanar. Han har ju verkligen lärt sig alltså, hur man självpromotar, och han satt sig i en väldigt bra position. Så att jag tror att det blir Khabib mot Pettis, och när det gäller Gilbert Melendez får vi ju se. Det finns ju jättemånga i lättvikten som man skulle kunna möta. Men man ska ju inte stå och räkna ut Gilbert Melendez. Han är fortfarande topp 5 i världen. Han är en fantastiskt bra fighter. Men just den alltså, han är the new breed, och han sa det själv. Han fick mig att känna mig gammal. Det var snabba boom rappaslag. Det var ju den kombinationen 1-2 som bara sänkte Melendez, fick tappa koncentrationen, ramla ner, och bara 2 sekunder hade han den här instinkten. Oj, jag går inte på att slå mer. Han kanske, utan tog det lugnt. Det är det jag älskar med sådana här composed fighters som är lugna, behärskade. Han var okej. Okay, han är lite skadad nu. Jag tar en guillotine liksom. Boom. Det är de nya fighters som ser saker och ting snabbt. Det är de jag älskar, som har snabb reaktionsförmåga. Oj, okej, nu är det fart. Uriah har det, såg man även i matchen. Jag tycker Pettis har det. Jag tycker John Jones, alltid lugn. När han får det, toppkontroll. Snor inte ut sig. Väntar på sina slag. Samma sak med Velasquez. De här fighterna, de sticker ut för mig. Och Pettis ser bra ut. Marknadsföringsmässigt marknadsföringsmässigt. Han är typ halv puertorican, halv amerikan, halv mexikan, halv, han är alla, han är allt från Hispanic origin. Jobbigt halver där. Exakt, jag vet inte hur många halver det är, men där ligger jag alltså. Ja. Exakt, tyvärr, du är bara helt norrlänning. Ja. Han är en bra story, han är lillebrorsa. Nej, men alltså, det är, sky is the limit för Showtime. Alltså, det är
Jag känner mig själv i honom liksom. Vi är båda där uppe. Jag märker det. Jag märker men det. För att sticka ut hakan igen då, för att jag håller alltid med Nadim, så tror jag tyvärr inte att Ruski Bavruski kommer få titelmatchen. Han sa någonstans att by April May I'm ready to fight. Och jag tror att Showtime kommer inte vilja vänta till April May. Han var aktiv, han vill ha match någon gång runt Super Bowl weekend, mars, februari. Och då tror jag att vi kommer snacka om matchen framöver. Men jag tror att vinnaren Rafael dos Anjos och Nate Diaz kommer få första utmaningsmatch, första titelmatchen. Och rätt eller fel, who knows. Skulle Nate Diaz vinna, Nate Diaz 100% garanterat Nate Diaz Pettis kommer få titelmatchen. Jag tror man ska lägga till hur bra Pettis har varit. Han har ju avslutat Ben Henderson, Gilbert Melendez, Donald Cerrone och Joe Lozan på mindre än 19 minuter. Ja. Det är väldigt imponerande. Det är väldigt imponerande. Samma tid så har GSP gått 4 timmar och 42 minuter. Så det är skillnaden. Hade vi någon annan match som stack ut på galan? Alltså det var mycket. Jag tycker ju Travis Brown-matchen mot Brendan, hur den slutade och dramatiken runt omkring var spännande. Sen var det ju Jossa Mann självklart med huvudsparken. Så att, fanns en hel del. Fy fan vilken gala. Fy fan vilken gala. Är du glad idag? Jag är riktigt jävla glad. Alltså. Okay. Så en jävla bra gala. Helt otroligt. Om du kan leverera såna här galor. Det är det som är grejen. När du gör en produkt så här stor så är det svårt att leverera varje gång. Det är svårt att vara Showtime-mässig och leverera varje avsnitt. Det var ett så pass bra kort så att Uriah Faber hamnar lite i skymundan. Ja, det var lite tråkigt. Men det är ändå en person som skulle sättas på huvudkortet i Sverige och kunna sälja jättemycket. Men här var ju ett så bra kort så att... Fantastiskt. Jag tyckte tjejmatchen var underhållande. Travis Brown, den var också underhållande. Vad var det mer för match? Todd Duffy, 30 sekunder. Mm. Vad har han för octagon time? 2 minuter och 37 sekunder? Där ska man alltid spela på under en halv rond. Jag ska hem och kolla den här matchen. Ja, men alltså, den här galan är skitbra. Alltså, det här måste du hem och ladda ner. Köpa. Jag får hem och köpa den här. Gör sen det. Får jag slå nytt rekord i hålla andan efter det. Precis, kör 4 minuter då. Ja. Nadim, du hade en fighter vi skulle hålla koll på. Yes, Corey Anderson som var förra vinnaren av Tuff. Han gjorde sin andra match i UFC. Jag tycker han gjorde det okej. Jag var imponerad faktiskt av motståndet som kom in. Jag tycker han gjorde det jättebra. Jag tycker det är två killar som definitivt kommer etablera sig i UFC. Och Corey Anderson visar ju den potentialen jag pratade lite om. Han är ju otrolig brottning, börjar sätta ihop händerna bra och orkar i tre ronder. Mm. Så att han kommer att bli ett hot i lätt tungvikt. Och en intressant detalj så berättade han på intervjun efter att han faktiskt hade bett om att möta Ilir Latifi i Dublin. Det som sen blev Jack Dempsey istället, eller Chris Dempsey istället. Chris. Men får se, det kanske är en potentiell motståndare till Ilir framöver. Mm. Ja, för att jag har ju inte följt Nadims fighter, men den här gången vill jag faktiskt kolla. Hur kan du inte göra det? Nej, vi tar det här varje måndag. Jag gjorde ju det, men vad fan. Varje måndag. Den här gången följde jag det och jag tyckte faktiskt exakt så som Nadim sa. Jag tyckte att Corey var jätteduktig, men jag tyckte att hans motståndare som kort varsel kliva upp en viktklass. Fan, vilka de skickar läder alltså. Mm. Det var en bra träffa, jag tror att någon skulle bli sänkt. Bra haka från båda två och... alltid kolla på Nadims fighter. Jag har inte gjort det, men nu från nu gör jag det. Det var en bra match. Grymt. Ja. Härligt. Då tycker jag att det är dags för att kolla på tipsraderna. Mm. Hur det ser ut eller såg ut i förra veckan inför den här galan. Jag vet att du satte dina vilda i alla fall, men vi kommer nog in. Vi börjar med Hesse. Oj. Vi börjar med Hesse. 100 lax. Ja. Nu har jag en Rolex. Vill du ha en Rolex guld eller pratar nu vad vill du ha för färg? Roséguld. Roséguld. Nu vet vi vem som betalar den där domaren som dömde 4-1 till Åler i alla fall. Fy fan alltså, den satt riktigt jävla bra den här tipsraden. Spelar du någon gång på din egen tipsrad? Jag brukar ofta spela på Nadims. Jag spelar inte på mina egna. Men den här gången satte jag. Men jag sätter inte de här 100 laxarna. Jag brukar ta lite mindre pengar. 100 spänn? Några lite mer kanske. Okay. Så jag är lite glad utav olika anledningar. Ja, det var skönt att sätta en i alla fall. Grattis, stort grattis. Faktiskt. Det gav 5-18 på Unibet. Ja. Hoppas att det var något fan där ute som faktiskt supportade dig. Ja, Unibet betalar med pengar nu. Eurotalk. Ska vi kolla hur dina ser ut? Ja, det gick ju bra för min vilda där. Precis. Det satt ju jäkligt fint. 23 gånger pengarna, alltså. Så jag hoppas det var någon som lyssnade. Mm. Det är andra gången i roll. Ja, faktiskt. Jävlar. Stort grattis. Schmack. Grymt jobbat. Alltså, den här, men frågan är nu bara... Ja, om det blir no contest. Ja.
det är jag rädd för. Har du tagit ut dina pengar? Nej, det har inte. De har ju betalat ut dem. Men det, jag tror faktiskt inte det spelar någon roll. Den första domslutet, det är det som räknas. Och sen hur det blir efteråt, det påverkar inte vinsten. Ja, men fan vad skönt. Mm. Nadim, kungen, tackar, som vanligt. Ja, så att fortsätt lyssna på Nadim, men ibland lyssna på mig också. Det kan ge lite pengar också. Vilda och säkra. Ja, vi får se om vi har några fler. Ja, i och för sig, Sarp är ju inte med här. Vi kanske inte behöver. Nej, men som sagt, han är hockey, allsvenskan är Rögle nu. Det är där. Vi tog bara vinnande tips. Exakt, inga förlorande tips. Ja, vi behöver inte kolla på dem där det inte satt någonting, utan det här har vi de som faktiskt gick igenom. Så grattis till er två. Tack. Vi ska prata lite grann om UFC som har gått in och gjort en deal med Reebok. Mm. De har skapat ett samarbete som kommer sträcka sig, jag vet inte riktigt hur länge. 6 år tror jag. 6 år. Ja. Som trädde i kraft i juni 2015. Mm. Berätta lite kort om hur det ser ut där, ja, det samarbetet. Men de har skrivit ett exklusivt avtal med Reebok som innebär att inga fighters får bära några andra sponsorer under Fight Week. Alltså matcher, presskonferenser, invägningar och så vidare. Och det kommer ju vara baserat då på att när du går fight så får du också dina sponsorpengar och... Sponsorpengarna beror på hur du rankad. Orankade fighters får en viss summa, 15-10, 10-5 och sen 1-5 då, som får en viss summa. Så att, det kommer vara baserat så, och det blir ju en stor förändring till det som har varit, i och med att nu kommer flera av de här mindre företagen då inte ha chansen att visa sig i UFC. Och, det är ju också en stor skillnad i liksom, även för fighters, att det blir en total omställning. Gällande det här. Så att det trädde i kraft i juli och det ska bli väldigt intressant. Vi har inte fått några nummer än, och just för att vi inte har fått några nummer och vi inte vet vad det innebär, så är det väldigt svårt att dra några slutsatser i det här läget. Men det finns ju en del saker i det här som är väldigt tveksamt, och jag tycker att det man ska börja med att säga är ju att här har det skett en förhandling mellan UFC och Reebok, men fighters har ju inte funnits representerade. Tittar man på NHL, NBA, då finns det ju ett spelarfack, men i UFC finns det ingen fighterfack, och när det är fighters intressen så tycker man ju att de ska finnas representerade under en sån förhandling. Så det är mitt största problem med det hela. Sen så tycker jag... Kan inte det vara positivt också att man inte på något sätt favoriserar eller kategoriserar vissa fighters och gör ett samarbete ut efter det, utan nu är alla jämlika? Nej, alltså jag ser det inte som positivt, för att det är ju som sagt det är ju fighters inkomster som ska daltas om i det här läget, och är inte fighters representerade vid en sån förhandling så tycker jag det är väldigt märkligt. Dessutom är det ju så att om det här går åt helvete, om det här blir väldigt misslyckat, så är det ju faktiskt UFC som kommer få skulden. Däremot, hade det funnits några representanter för fightersarna, då hade det ju varit lite svårare att lägga skulden någonstans. Men summa summarum, så länge det inte är så att fighters förlorar pengar så är det självklart någonting bra. Men är det så att fighters faktiskt förlorar sina inkomster på det här, då tycker jag det är en katastrof. Bra eller dåligt, Essie? Jag måste faktiskt, det finns både två sidor av myntet, men jag måste vara mer åt den positiva sidan. Jag känner mig positiv idag. Mm. Så därför vill jag faktiskt säga att det är mer positivt ur den synpunkten att spelarfack finns inte än så länge. Man får tänka på att UFC har ägts av Zuffa i 11 år, eller? 12 år kanske, 11-12 år. En väldigt ung sport framförallt, och Zuffa har ju bara börjat. Jag tror spelarfack kommer komma. Men jag tror framförallt så, det som är positivt nu för fighter känner jag att nu undrar jag vad deras manager ska göra. De får inte skapa sponsorer för dem. De kan ju inte göra det de kan göra det utanför UFC. Och det är inte så många som är sugna på att betala pengar utanför UFC. Så att nu jag känner då, om jag hade varit en fighter, kanske jag hade sagt till min manager, du, fan, shit ain't gonna happen liksom. Och du kanske inte är värd mina 25-30 prosser som du tar. Nu får jag de här pengarna oavsett när jag fightas. Så nu, låt oss säga Beckis här. Han går en match, låt oss säga att han har 10-10. 10 vinst, 10 vanlig. Nu med den här Reebok-dealen och han tar på sig Reebok-kläderna och bla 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 och det ena och det andra. Ett, han får kanske 2-3 tusen dollar per match mer. Lägg på det på hans vinstbonus. Han tjänar mer pengar på det sättet. Två, han får 20% av försäljningen på all tröjförsäljning som sker i Sverige. Och vi vet att det är många jävla norrlänningar som håller på Beckis. Du kan ju förstå 20% av vinsten på varje tröja. UFC har gjort så här, mindre makt åt management-teamet, mer makt åt fighten.
Nu måste fighten marknadsföra sig själva. Desto bättre det går för fighten, desto mer popularitet, desto mer tröjförsäljning, desto mer pengar för Bäckström. Så nu har de lagt mer att okej, men skulle du vilja sitta hemma och rulla tummarna och inte promota dig själv eller göra det ena och det andra, då tjänar du mindre pengar. Men har man hungriga fighter som vill och bla bla, tweetar och försöker skapa lite revenues åt sig själv, du blir ett företag i sig. Och nu blir det så att mindre makt till managers, jag är fine med det. Jag vill att mesta del av pengarna ska gå till fighten. Och det har de gjort nu. Mindre makt till olika personer. Men det som jag däremot har hört har blivit lite fucked up är att tränare har egna sponsorer liksom som de för med sig med fightersna. Och nu kommer inte de få de pengarna heller. För att tränare indirekt är associerade med fighten och de måste ha på sig Reebok. Och de får jack shit av Reebok. Det är bara fighten det implementerar. Så att det kommer nog... Tror du att det kommer bli en förändring att kostnaden för management kommer gå över till tränarna? Ja, det är väl någonstans det jag hoppas. Att det är management, absolut. De är jätteduktiga och jag ska inte basha någon management, men jag framförallt tycker inte managers i sig ska ha så. Jag tycker det är själva atleten ska ha den här kakan. Tränaren ska ha en liten kaka. Managern ska ha ännu mindre kaka. Det är någonstans så jag tycker. Man lägger upp det. Tränaren i sig, om inte det finns fighter så finns det ingen tränare. Så att jag lever efter den filosofin. Fighten ska, för att en tränare kan träna i 40 år. En fighter som han Beckis kan träna i max 10 år. Om man har tur, om man tar bort alla skador och allting. En manager kan vara manager i 60 år också. Så slår man ut intäkterna på alla inkomster som kommer så har en tränare och manager längre livslängd. Du som fighter, utan management så hade ju inte du kommit in i UFC. Nej. Så att ett management är ju faktiskt inte obetydligt. Nej, jag ser i inte den här frågan. Men hur tror du att det kommer bli för din del framöver? Alltså jag orkar inte bry mig om jag ska vara ärlig. Alltså. Jag orkar inte bry mig. Alltså mitt jobb är att fightas. Jag skiter fullständigt i allt annat. Ska jag få min Reebok? Ja, visst. Får du inte gå i dina snygga Nike-skor längre? Ja, precis. Fan. Ge mig ett par gratis. Ge mig ett par kicks. Reeboks, alltså. Det gör inte mig någonting. Så nej, alltså, jag orkar inte bry mig om jag ska vara ärlig. Jag får ta det den dagen det kommer. Alltså. Får vi se. Man vet aldrig vad som händer. Nej. För att återkoppla lite till det Hesse sa. Alltså delvis så är det ju så att managers roller kommer ju förändras. För det handlar ju också om att nu handlar det också om att skapa andra sätt för att få exponering. Så visst, kanske rollerna blir lite annorlunda, men det, sponsorskap kommer fortfarande finnas, kanske bara på andra sätt. Sen så är det ju så att lite som Hesse sa, det här med att bygga popularitet och att det kommer bli viktigt. Det blir det ju inte eftersom det går efter rankingen. Och det här jag har ett stort problem. Just, du har ju revenue-försäljningarna också. Absolut, men hur många kommer ha sin egen brand? Ja, det kommer ju bara vara... Man kan sia mycket. Det är väldigt, men där mycket går det tillbaka till att fighten får promota sig själv. Yes. Och men det är fortfarande, till exempel nu, Diego Sanchez, som inte är rankad. Är han värd lika mycket som någon som kommer in i UFC? Det tycker jag är jättemärkligt. Jag tycker man borde basera det på antal år, lön. För att på något sätt, har man lyckats förhandla fram en viss lön, då är det du är värd. Du lägger en procent av lönen i ditt sponsorskap, så är det liksom fine. Alltså, jag tycker rankingen blir diffus, för att Conor McGregor är jäkligt populär, nummer femma. Titta på en annan division och det finns en nummer fem som ingen bryr sig om. Exactly. Man kan inte likställa dem. Så att... Det kanske kommer att bli ändringar där fram till juni, det vet man ju. Dana White ändrar ju pound for pound king varje sekund. Så att varför skulle inte det här ändras? Alltså jag tror att det här är bara baby steps. Jag tycker att det här är mot en rätt riktning. Han har ju själv sagt att inte en krona av sponsorskapet kommer gå i våra fickor. Det här är bara för fightersen. Jag tror att det här dealen kommer under loppets gång ändras flera gånger om. Jag tror inte man ska hänga läpp. Jag tror som sagt Nadim har väldigt många bra åsikter. Jag tror att de själva kommer inse efter ett tag att lyssna. Nej, vi måste tweaka det här, Men i helhet så tror jag att det här är bara något positivt. Det visar sig. Som Becky sa, jag har inte tid att tänka på något annat än fighting. Och det så, då beror det på vilket management du har. Och det är så här, ska jag lita på honom? Alltså förstår du vad jag menar? De har tagit lite bort den här huvudvärken från fightersen. Förmodligen så blir det någonting som slutar resultera i någonting bra. Speciellt för fightersen. Ja, exakt. Men vi går över och pratar om det nya ryktet, kanske man ska säga. Källorna som berättar att UFC 4...
om Fox 14 har sålt över 20 000 biljetter. Dana White kommer ut och säger att det är över 28 000 biljetter sålda. Ja. Vad säger vi om det? Får säga först och främst, jag sa ju att de skulle ta hit Conor McGregor, men det vill bara inse att vi har vår egna Conor McGregor. Mm. En kille som levererar buren och inte snackar lika mycket dessutom. Men det, jag sa det lite, att det är en Alex-bubbla. Det är inte en MMA-bubbla, det är verkligen en Alex-bubbla, och jag tycker det här är väl det största beviset nu. För att jag kan inte tänka mig att det är Phil Davis och Ryan Bader som har liksom fått biljettförsäljningen att gå i taket, utan det är ju liksom intresset för Alex, och det är väldigt kul, väldigt kul. Jag är dock återigen väldigt tveksam till den siffran, 28 000 biljetter sålda. Tror vi att det är privatpersoner som har köpt det? Nej, men som jag kommenterade på kära Jassers wall där, det finns många eventbolag som har köpt på sig sjukt många biljetter. Frågan är hur många av de biljetterna som är återförsäljda till privatpersoner. Gaten i förra UFC var ju 1 miljon. Men sen vet jag ju från folk som jobbar på eventbolag att de blödde ju. Privatbolagen själva blödde ju liksom. Det var ju 2000-3000 pers på förra UFC-galan, 3500. Så att jag är väldigt skeptisk till den siffran. Biljetterna kanske är sålda från UFC:s headquarter, men vem som har köpt dem, jag tror inte det är 28 000 olika Isabel eller Nadim eller Hesse eller Bäckström som har köpt dem. Jag tror att det är väldigt många olika partier som har köpt. Tror du, Niklas, att vi kommer lyckas fylla till ett Tele2 Arena? Uff, jag har ingen aning. Alltså, jag tycker det borde, för alltså, Alex, han är ju en superstjärna enligt mig. Och, jag tycker att jag tycker nästan det är en plikt som svensk att man ska säga hans matcher. Alltså. Mm. Det blir ju faktiskt det. Ja, vi får se hur de här siffrorna visar sig när det närmar sig. Ja. Det är inte så många veckor kvar. Men vi har fått en ny matchning. Akira Khorasani. Äntligen får vi tillbaka honom till Stockholm. Cecilia får jag möta. Ja. Hur känner vi inför det här mötet? Ja, jag var ju lite tveksam till att Akira skulle komma tillbaka, för att när man hörde hans intervjuer efter matchen så var han ju väldigt tveksam och så. Men självklart, vad en fighter säger bara några timmar efter fight ska man ju alltid ta med en nypa salt. Och jag tror att Akira, när han fick chansen att gå på Tele2, så hoppade han ju direkt på den chansen. Han möter ju Sam Cecilia. Sam Cecilia som är en kille som kom in i Tuff via Tuff 13 live, där han var med bästa kompisen Michael Chiesa som vann showen till slut, och han var ju en lättviktare på showen, men har ju flyttat ner till Niklas Wiklas här, fjärde vikt då. Och han har haft lite blandade resultat. Han är ju 3-5 i UFC då, och förlorade sist i Japan på Rear Naked Choke mot Kikono. Han gjorde faktiskt ett väldigt nybörjarmisstag i den matchen när han försökte förflytta hooken med handen när killen hade hooken inne. Det är ju något man sällan ser, och det är en brottare från början som har gillat att använda sina händer. Han gillar att hålla matcherna stående, och det är precis vad Akira gillar. Så att det här är väl liksom Dana Whites fanmatch. Liksom. Det här är den matchen som kommer få kortet att vakna och liksom publiken att vakna. Och det blir väldigt spännande. Mm. Vad tycker vi om den här matchningen? Ja, det är Nadim var spot on. Liksom. Sen tycker jag att tyvärr att någon av de här herrarna är särskilt relevant. Det är ju UFC:s fjärde viktklass, tycker jag. Om jag ska vara helt ärlig, jag tycker one trick ponies. Jag gillar inte fighters som inte evolve. Jag tycker att Akira har utvecklats. Jag tror att vi skulle se en helt ny Akira när han gick och tränade med Mark Henry. Jag tycker det nästan blir tvärtom. Från Robbie Peralta matchen har jag ju bara gått rakt neråt liksom. Sen vann han mot Maximo Blanco, men ja, vinst och vinst där. Jag vet inte riktigt. Det är ju loser leaves town någonstans i den här matchen. MMA utvecklas. Du kan inte vara boxare längre, karatekille, brottare, grappler. Du måste mixa ihop det. Man ser ju till och med en old school gubbe som Big Rig Johnny Hendricks använder ju bensparkar som aldrig förr, och fantastiskt bra resultat gav det mot Robbie Lawler. Så att någon av de här grabbarna får ju evolve liksom och mixa ihop det lite mer och göra det till MMA fight. Men vi pratar ju faktiskt Niklas viktklass här. Mm. Vad tycker du om de här två fightersarna? Ja, alltså jag var ju ganska sugen på att möta Akira förut, om jag ska vara ärlig. Jag tycker det var en rolig match. Han var skitskön när jag träffade han också. Jag kan inte... Blir det för emotionellt? Ja, nej, men han var svintrevlig. Han sa så jävla bra saker om mig i intervjuer och sådär. Han sa bara, Niklas, framtiden. Ja, han är inte framtiden, han är nuet.
Så jag kan inte säga något dåligt om han då, så det går inte. Nej, men det är skit trevlig kille. Den andra killen har inte sett någonting, men jag är ju, alltså det finns ju ingen chans att jag ska torska mot någon av dem. Nej, bra, bra ord. Bra, starka ord. Men ja, ja, alltså det är bara sån jag är. Sen får vi se, alltså jag får ju leta efter tomten sen. Så är det. Vi kan leta tillsammans. Ja. Nadim, Sam Cecilias styrkor? Nej, men brottningen och det stående framförallt. Alltså han är en powerpuncher. Inte speciellt teknisk, men han har krut i nävarna och han gillar att kasta sin näva hans höger. Och jag håller med Hesse till viss del. Jag tycker att Akira har utvecklats, men han har bara utvecklats stående. Han har bättre rörelse idag, han är inte en brawler på samma sätt. Men det är bra om man kan lägga till hot så att han inte blir så endimensionell. Det är, men inte framförallt... han en taekwondo-kille? Jo, han är kommer de, han när är kommer de sparkarna in i matchen? Mot Holloway, mot Blanco, överrumplad första 30 sekunderna. Alltså det är inget go. Alltså. Vad behöver Akira göra för att vinna den här matchen? Akira ska hålla det stående och vara precis teknisk. Alltså han är bättre skolad, han har en bättre stående, han har mycket mer vapen, fler vinklar, bättre fotarbete. Så försvara nedtagningen och i hjärtat där då? Det visar sig. Det visar sig i Tele2 Arena. Ja. Då lämnar vi det här segmentet, så går vi över till Hessis kanon och kalkon. Ja, kanonen har vi redan sagt i Showtime Pettis fantastiska fighter. Du får 30 sekunder att prata om honom. Om Showtime. Helt, alla superlativ, alltså, bortsett från Niklas Bäckström och Uriah Faber så är han min favoritfighter. Helt otrolig kille, han kommer in med ett sånt självförtroende. Lugnet i ögonen och ta av sig, prata med Duke Rufus, prata med Ben Askren. Okej, what should I do? Okej, let my hands go. Okej. Så här helt lugn och helt så här, du har förlorat första ronden, det är din första match efter 1,5 år, du kommer tillbaka på det sättet han kör över alltså Gilbert. Du har aldrig sett någon göra så mot Gilbert. Gilbert har blivit träffat många gånger hårt också utav riktiga powerpunchers, men Pettis, sky's the limit, och jag hoppas att jag får njuta så länge det varar. För att du är verkligen en... Vet du vad han har i rekord? Han har 17-2. Okej, bra. Ja, Jesus. Du kan ha stress, ja. Nej, han är 10. Alltså, sky's the limit. Och det är en fröjd att se han frisk. Hoppas att han kan fighta. Så fatta matchen mellan han och Nate Diaz. Alltså. Mm. Pay-per-view record hade jag sett. Det är väldigt intressant, jag hörde det att Nate Diaz försökte flera gånger under showen, nu har de ju spelat in The Ultimate Fighter, Det var ju Gilbert Melendez mot just Pettis, att Nate Diaz var med där i bakgrunden och försökte liksom provoka Pettis för att få en reaktion, till exempel så buade de några gånger under några domslut där i några matcher. Det har inte varit någon uppståndelse nej, alls kring det. Men Pettis höll ju sig lugn, och det är ju smart för honom, om han inte vill fightas med Diaz så borde han ju inte besvara det heller. Precis. Vet du vad han har förlorat på? Han förlorar på aggressivitet, alltså det vill säga brottningen. Alltså Clay Guida höll ner honom första matchen. Clay Guida. Ja, men det var ju så här, han kom in som den nya coola killen, försökte vara lite... Ska vi gå över till kalkonen? Den är faktiskt rätt viktig. Men det är bra, men det är bra för när han ska bli champ. Vi kan ta det sen, vi tar en fika. Ja, det är fika sen. Kalkonen är en kompott av sarp. Att han ens vågar utmana mig. Nu... Jag fattar inte. Det spårade lite på Twitter. Men vad fan, försöker säga att Melendez... jag lyssnar faktiskt inte på vad han hade att säga om den matchen. Här har han fel på Hendrix också. Sarp, tal till nationen. Håll dig till hockey allsvenska. Jag har sagt det. Hashtag. Kolla på Division 1 fotboll eller något sånt där. Inte MMA. Snälla. Och det och... bara skämta lite, glimten i ögat, du vet att jag gillar den ändå. Men, och sen att Dana White spottar ut pound for pound kings varje vecka. Vad fan, nu är Pettis pound for pound king. Han snubbar nog gått en match på 1,5 år. Hur fan kan han vara pound for pound king? Sen måste jag ju nästan säga att CM Punks introduktion till UFC, vad fan... Han är 36 år och snubben har rullat lite och kör lite jiu-jitsu med någon av Gracie-familjerna och varit en pro wrestler på WWE och snubben är 36 år. Han vet inte vilken viktklass han ska gå in på. Light heavyweight, middleweight, maybe. Han försökte bygga upp det som att det var en överraskning. Han har ingen camp som han vill lämna, som han ska gå till. Det känns som en desperation från Dana White och vill bara få in pay-per-views igen. Fett kul.
för mig, alla, för hela USA. Han kommer sälja, han kommer göra rekord pay-per-view. Inte snack om saken, han kommer blanda över 1 miljon lätt. Taktiskt drag. Jag hoppas inte Dana White och de kommer ut och försöker få det som att det ska vara sportslig grej. Det här är bara Benjamins. Och jag hoppas att han säger att det är med Benjamins också. Vi har ju färgen på Benjamin här liksom. Ja, det var din kanon och kalkon. Ja. Men vi har faktiskt en egen kanon eller kalkon. Vi vet inte riktigt hur vi ska definiera det här. Oj, vi har vi nytt segment? Ja, det är lite specialare för idag. Vi kommer få upp det här på skärmen. Vi vet inte om det är kanon eller kalkon. Men här, gott folk, har ni mocka från helgens bravader. Vad fan, man får ju bjuda till show lite. Det här är så han ser ut på helgen när han faktiskt inte sitter här i studion. Och ni som faktiskt vill se mer utav Hesse och hans, ja, jag vet inte om det är kanon eller kalkon, ni får avgöra det. Var det här när du firar showtime eller? Fattar du hur glad jag var alltså. Mer kan ni se på Wokhaus på Regeringsgatan. Yes. Där hänger han. Jajamän. Den var lite fin den här bilden. Ja, faktiskt, den var rätt gullig. Jag visste inte om jag skulle... Det ser lite läskig ut faktiskt. Ja, jag försökte. Ja, det är kanon. Helvete, alltså. Har du bild på dina man-shoes också? Eller? Det var inte... faktiskt min idé. Aha, galoscherna som man har eller... Buffalo-skorna som jag sa, kan vi få en bild på dem? Kanske nästa vecka, jag slänger in dem lite snyggt. Sparar den. Tack. Ja, det var veckans kanon och kalkon. Nu går vi in på UFC on Fox 13. Nu pratar vi igen om de här. Minutspaus. Vi tar det sen. Phoenix Arizona äger galanrum och vi börjar prata om mötet mellan Stipe Miocic mot Junior Dos Santos. Ja, en match mellan två tungviktare som gillar att hålla den stående. Två topprankade tungviktare. Vi har ju då JDS som är rankad nummer 2. Han är ju 16-3 record. 10-2 i UFC. Hans förluster kommer mot Cain Velasquez då. 30 år gammal och vann sist mot... förlorade sist mot Cain Velasquez. Det har gått väldigt lång tid sedan det mötet. Han har varit borta i strax över ett år. Och tar sig an Stipe Miocic då, som är rankad 4 i viktklassen. 12-1 i record. 6-1 i UFC. Den enda förlusten mot Stefan Struve. Han är 30 år gammal och sist så hoppade han in och vann mot Maldonado där. Så att, det blir en väldigt, väldigt spännande match. Två killar som kanske har den bästa rena boxningen i tungviktsklassen. Och det som Miocic har är ju, han har ju en liten brottad bakgrund. Men vi får se, jag tror att Dos Santos är väldigt, väldigt svår att ta ner. Det har han visat i sina tidigare matcher. Så att, det här kan nog bli en stående fest. Hur kommer den här fighten utspela sig? Stående fest, absolut. Junior Dos Santos tycker jag är den som slår lite hårdare än Miocic. Kanske har lite mer den här brasilianska boxningen, lite avig, medan Miocic verkar vara en lite traditionell boxare, slår väldigt mycket kontrollerat och går inte för the kill, medan Junior Santos kan ju dra en haymaker från andra sidan buren och knocka någon. Den här matchen favoriserar jag faktiskt Junior Santos, om jag ska vara helt ärlig. Jag tycker att han har rutinen, han har mött fighters som är ganska bra stående. Det han har haft problem mot är ju Cain Velasquez, och det är förståeligt, en evighetsmaskin som tar smäll och tar ner och smother their motståndare liksom, och kan göra det i 45 minuter nonstop. Det där jag Miocic, jättebra matchning, roligt för honom att få möta sig mot Junior Dos Santos. Men jag är återigen lite tveksam till folk som är borta så pass lång tid, för att jag såg nu The Countdown. Och jag är väldigt intresserad vad Junior Dos Santos kommer komma in för vikt, för att han såg väldigt muskulös och kraftig ut i och jag är skeptiker och jag tvekar inte att komma dit liksom, där jag tror att hans kondition har ju varit det. Det är några dagar kvar, vi får se hur det ser ut. Men vad behöver Miocic göra för att vinna den här? Miocic kan gärna försöka blanda in lite nedtagningar, och jag tycker att han ska försöka stänga den distansen, för att det Dos Santos gör bättre, han har bättre avstånd, framförallt så använder han sparkar väldigt väl, något vi såg mot Mark Hunt när han gjorde den här snurrsparken. Så att för mig så handlar det om Miocic att komma nära och pressa matchen för att kunna vinna den, och få han någon nedtagning för att cementera ronderna. Perfekt. Vad tycker du om tungviktare? Ser du fram emot den här matchen? Jag tycker tungviktare är lite tråkiga egentligen. Jag tycker inte om att håller samma nivå som resten. Alltså när det kommer lite längre ner i viktklasserna. Jag tycker Mark Hunt i så fall är min favorit. Kanske inte så mycket teknik, men det gillar han. Det är power i alla fall. Jag tycker han är stenhård. Så ja, kan inte så mycket om båda herrarna. Som Junior Dos Santos lite grann. Varför, eller
Ja, varför tycker du inte att de har samma teknik? Nej, men det är så, alltså det finns inte lika mycket människor som är tungviktare. Det finns inte lika mycket människor som är så där stora. Ja, så att det blir lättare att bli bra. Mm. Sen så kanske man slarvar lite i träningen för man är så stor och stark, precis, att precis. Man lär sig inte de tekniska detaljerna heller på samma sätt. Ja, folk är oftast bra på topp, de är inte så bra underifrån. För att de hamnar aldrig underst. Så det är mycket folk som går på Kimura som är ett grepp som jag tycker inte funkar om man inte är mycket starkare än den andra. Mm. Så. Ja, det är mycket tekniska i så fall. Precis. Ja. JDS, vad behöver han göra för det? Nej, men det är, alltså, jag ser JDS som bättre stående. Så han ska hålla matchen stående. Han ska försöka kontrollera avstånd. Jag ser honom som mycket snabbare in och ut. Han har bättre avstånd än vad Miocic har. Så att använda det och in med sparkarna. Sparkarna blir väldigt, väldigt bra. Så jag tror att Junior Dos Santos kommer ta hem där. Och jag håller med att han är ju favorit på 1,30 på Unibet där. Och det tycker jag verkar ganska rimligt. Mm. Vi går över till nästa match då. Enzo Overeem ska möta Stefan Struve. Mm. Ja. Intressant. Det är ju ett helholländskt möte. Det är väl första gången nu, så ska jag gissa. Och alla känner ju till Alistair Overeem. Han är ju rankad nummer 11 då, 37-14-0. Och 34 år gammal. Han har ju varit Strikeforce champ, K1 champ och Dream champ, men haft lite problem här på slutet och förlorat sina 3 av 4 senaste då. Och sist var det ju den här TKO:n mot Ben Rothwell. Och det ska man säga om Alistair Overeem, att trots att han har förlorat 3 matcher så har han faktiskt haft överläge i alla de 3 matcherna och varit på väg att vinna. Han möter ju då Stefan Struve som är rankad 15 i viktklassen. Han har 25-6 i rekord. Hela 24 avslut, så han avslutar nästan alla matcher då. Och han är ju tillbaka nu efter, han har haft hjärtproblem där. Han har haft något problem med de olika valven då i hjärtat som har läckt. Och ja, det blir väldigt spännande. Han skulle ju göra comeback mot Matt Mitrione för några månader sedan. Men han fick ju någon typ av panikattack där och de har väl rättat till det. Och nu är det dags att han har inte gått matchen, han förlorade mot Mark Hunt där. Det var en väldigt brutal knock där han bröt käken också. Hur kommer det här mötet se ut? Alltså jag vet fan hur det här kommer se ut om jag ska vara helt ärlig. Alistair, han är förvånad för varje gång. Alltså, han är ju glaskäken den här killen. Sen slår man dem ju väldigt hårt i den viktklassen, men jag tycker han ser helt fantastiskt ut. Och sen helt plötsligt bara boom, över. Stefan Struve ska man inte sova på. Förvånar mig inte om han försöker hoppa i guard mot Alistair. Lång läm, längsta fighten, långa lämmar skulle jag säga, längsta fighten, front kick såg vi från Travis Brown. Förvånar mig inte för att Alistair en tendens att sticka ut med hakan. Alltså den här matchen kan gå hur som helst. Självklart. Jag har Alistair som en lite större favorit och jag har haft varje match och på den ändå. Men Stefan Struve, mycket talar emot honom. Käkskadan, han förlorar sin pappa, valv, hjärtat, ringrostighet. Fortfarande relativt ung och ganska liten i kroppen. Inte den fysiska starka. Jag tror vi kommer se en match där Alistair kommer antingen ligga och fiska på utsidan eller stänga distansen. För att jag tror någonstans Alistairs fysiska styrka kommer överrumpla Stefan Struve på ett eller annat sätt. Håller du med dig? Ja, alltså jag ser inte hur Stefan Struve ska vinna den här matchen de första minuterna. För där är ju bara Alistair Overeem för stark, för teknisk, för bra. Men det blir just där när Alistair blir lite trött. Ja, men Struve är ju en av dem som har bäst kondition i tungvikten och han kan avsluta både på marken och stående. Så att det blir väldigt kritiskt just första ronden, speciellt med det här som Hesse sa, att Struve liksom kommer från en lång vila och så vidare. Så att jag tror att kan Struve komma in i matchen och ta sig förbi första ronden, då kan han absolut vinna det här. Men Overeem kommer ju köra över han i början, det gör han ju med de flesta. Mm. Är det här ett möte som intresserar dig lite mer? Det är ju fortfarande tungviktare. Alltså det är alltså Alistair, han vinner ju om han har lyckats dopa sig och komma undan med det den här gången. Ah. Han inte gjort det så blir han knockad. Mm. Det är typ det. Jag är intresserad. Tack, mig inte alls. Bra analys. Faktiskt. Det är en hässig analys. Det behövs inte. Hässig, då har vi 3 timmar. Där har vi kort och konkret. Det var samma budskap. Förlora Overeem. Är det hejdå?
Antagligen. Alltså han sitter på en ganska fet lön också som jag tror spelar in i det beslutet. Så att, absolut. Det är ju svårt att sälja honom som någon titelutmanare om man skulle förlora den här. Mm. Håller du med dig? Alltså, om du tar bort dina egna känslor. Nej, men han skulle nog kunna sälja lite biljetter i London eller Irland. Eller, alltså den viktklassen har ju 10 pers. Ska man ta bort en så är de 9 kvar. Liksom. Jag tror till och med att han skulle kunna sälja ganska bra här också. I ja, alltså vad fan. K1-champion. Han är ju sjuk i huvudet också. Han går ju ut och säger att jag skulle vunnit över Rothwell. Man, du blir toknockad. Han stod och hånskratt åt efteråt. 3 knockar på raken liksom. Så att nej, han, jag tror han kommer kvar på ett eller annat sätt. Alltså. Det är knockar på naken, då börjar det bli dags att fundera på om man ska lägga av också. Mm. Precis. Ja, han, och sen, det är inga vanliga knockar, det är nej, brutala precis. Jävlar. Ja. Ja, det är riktiga godnattknockar. Ja. Ja. Ja, vi får se hur det här slutar. Vi går över på nästa möte. Nate Diaz, one of the Diaz brothers. Han möter Rafael Dos Anjos. Mm. Hur ser det här ut? Som du säger, Diaz återvänder efter ett litet kontraktsbråk där. Och tar sig an brassen Rafael Dos Anjos. Rankad nummer 3, 22-7, 7-1 på sina senaste matcher. Då, 30 år gammal. Och han har utvecklats något enormt sen han flyttat till Kings MMA. Vi har pratat om Rafael Cordero ett antal gånger i den här showen, men det jobbet som han har gjort med Rafael Dos Anjos och Fabricio Werdum stående är ju helt fantastiskt. Och det visade ju han i sin senaste vinst som var den här knockout-vinsten mot Benson Henderson. Så att det var väldigt imponerande. Och han tar sig an då 14-rankade Nate Diaz. 17-9 med 15 avslut. 31 år gammal. Vinnare av tuff 5 och yngre bror till Nick Diaz då. Senaste matchen var den här TKO-vinsten mot Gray Maynard. 29 år där. 29 år igen, inte 31. Bra Niklas. Så, riktigt. Gestapo i studion. Det är rätt. Ja, kanske lite roligare viktklass för dig här. Mycket roligare, det här tycker jag är skitkul. Det här ska ju vara en jätterolig match att kolla på. Mm. Hur tror du den kommer se ut? Svårt att säga. Ja, jag har liksom inte kollat på så mycket MMA på senaste tiden. Som sagt, men... Och det har nog inte Nate Diaz gjort heller. Vem av dem tror du är har bäst ground game? Det är jättesvårt att säga. Jag har inte sett så mycket av Rafael faktiskt. Så jag är inte säker alls. Det skulle bara vara att gissa för mig i så fall. Så ja, jag låter bli istället. Det ska bli en skitkul match att se dock. Mm. Rafael har ju en svartbältare och... ja. Man kan säga att de har lite annorlunda game, just att Rafael är ju, alltså just kroppstyperna gör ju att de hittar lite olika vinklar och lite olika lås liksom. Nate Diaz är ju väldigt lång, gillar ju sina trianglar och så vidare, medan Rafael Dos Anjos kanske har lite mer ett top game. Ja. Men det är alltså också alltså, färgen på bältet säger inte så mycket, utan det är mer alltså, materialet då, det är gjort betal om att vara lite filosofisk. Yes. Hur kommer mötet ut? Vad behöver Rafael göra för att vinna det här mötet över Nate Diaz? Det här är the main event i mina ögon. Jag förstår det. Kul att men jag försöker hålla det på normal nivå, för annars så spårar det iväg. Nej, men vad fan, det här är en jätteintressant match. Som sagt, jag ser den här matchen generera en titelmatch och jag tror att Dana White vill ju se Nate Diaz vinna på ett eller annat sätt. Väldigt intressant match. Rafael Dos Anjos har ju gått från att vara lite... medioker så här mellan någonstans 15-20 kille i lättvikten, vinna varannan, förlora lite här, förlora lite där, förlora bland mot Gray Maynard eller mot Clay Guida, bröt käken där, visste att de karriären var över, har senaste 2-3 matcherna sett ut som en helt ny fighter, fantastiskt, mot Benson Henderson, man ser att han har kul när han fightas, det är lite som Bäckström, har kul när han fightas, han vågar sig på saker som inte folk vågar på. Slänger upp båda dubbelknä i luften. Missar med ena så kommer det andra. Sparkar, slag, vågar gå på ex. Han har fått det här självförtroendet som väldigt många fighters inte, som många fighters saknar. Och all kred till honom, hans karriär har ju bara blivit, alltså han har ju bara en plump och det var mot Khabib liksom. Och då hade han ju lite problem med det här trycket och inte var tekniskt, kunde inte cirkla runt hans tryck liksom. Ja just det, jag såg den matchen. Ja. Det var skitbra match. Exakt. Ja, Nadim, vad behöver Diaz göra för att vinna det här? Diaz ska göra sitt vanliga. Mm. Alltså in your face, liksom bara pressa matchen. Han är inte rädd för stående, han är inte rädd att bli nedtagen. Så han ska ju verkligen pressa, använda sin kondis, använda sin boxning och
och sätta använda upp sitt Diaz. Sitt Diaz, gärna upp med några fingrar i luften, eller ett finger i luften rättare sagt. 209 Stockton. Och Rafael, vad behöver han göra då? Ja, för Rafael, jag skulle säga gå och kolla på Benson Henderson-matchen mot Nate Diaz och sno den gameplanen. Alltså, han är mycket snabbare, han är mycket mer explosiv, han är starkare. Så att det handlar väldigt mycket om att sätta in bensparkar, en, två och flytta sig hela tiden. För det du inte vill göra med Nate Diaz, det är att fastna i hans game. Liksom. Utan håll dig teknisk, även fast Nate Diaz är teknisk så är han inte lika snabb. Så en, två, cirkla, mixa in nedtagning, sparkar. Det är det som är lite grejen med Diaz-brorsorna. Alltså, de blir bara bättre på det de är bra på. De blir aldrig bättre på det de är dåliga på. Så att alltså, alla har ju visat hur man ska vinna mot dem. Alltså low kicks eller alltså, ta ner dem och vara bra på att hålla i dem. Ja. Och de tänker ju inte börja checka sparkar i framtiden. Nej. Det tror jag inte heller. Nej. Gärna lite av båda liksom. Mm. Perfekt! Och då går vi över på dagens sista segment. Heter det. Daniel! Yes! Yes! Mm. Lite entusiasm. Kom igen nu. Faktiskt. Jag har tömt mig. Jag har ingen energi kvar. Showtime tog hela tiden. Du behöver en vecka till på dig för att komma Showtime, tillbaka. Man går inte så många ronder. Finish in the first. Det räcker ut två. Ja, fan, två ronder. All right, Niklas, du har varit med under det här momentet förut. Det har jag faktiskt inte varit, men jag har sett det flera gånger. Så det, du vet hur det fungerar. Jajamän. Grymt, då kör vi. Mm. Kommer Reeboks samarbete med UFC medföra att flertal UFC-fighters går över till Bellator? Da. I don't give a fuck. Dallin, njet. Okej, jag vet. Njet, jag vet inte. Njet. Vill ni se en tredje match mellan Pettis och Lawler? Pettis och Lawler? Henriks och Lawler. Henriks och Lawler. Da. Njet. Det är bara killen här i hörnet. Jag är lite trött på den. Är Pettis pound for pound bäst i världen som Dana White säger? Njet. Han säger det den här veckan bara. Ja, jag måste verkligen tänka på den. Vilka andra? Vilka andra är det? John Jones, Aldo, Kane, Ronda. Ja, okej. Okay. Njet har inte bevisat det än, men det kan bli ett da. Definitivt. Njet, men på väg att bli da. Du kopierar. Jag är njet snart da. Kontrollvärt. Är Lawlers askunge historia den bästa inom MMA? Bättre än han? Han tar ju inte. Njet. Da. Njet, min är bäst. Slag is ticking. Vad tänkte du på? Tänkte kanske Dominic Cruz. Daniel. Säg där då. Da, grymt. Och sista frågan. Skulle ni vilja se en superfight mellan Jose Aldo och Anthony Pettis? Jag ställer mig upp. Njet. Jose Aldo och Conor McGregor. Da. Fuck da. Vad fan, du kan inte säga. Det är det enda matchen. Det är det enda. Jag säger hellre Pettis mot Conor också. Ja. Nej, man har fan det Conor. Det kan vi ta vid ett annat. Fan är Conor. Hörrni, tack snälla för idag. Niklas Bäckström, tack för att du kom hit. Jättekul att ha dig här. Hesse Mocka, du var här idag igen, tyvärr. Tack. Nadim Karlman, du var också här. Det var jag. Ni där ute, tack för att ni tittade på oss och följde med oss under vårt avsnitt. Glöm inte att följa oss på Twitter, Facebook, Instagram. Kimura-cirkeln varje torsdag 20.00. Och nästa vecka så har vi faktiskt säsongsavslutning. Lite julspecial. Vi får se om Niklas Bäckström kommer som tomten här, om vi lyckas hitta honom. Nej, jag kommer dra upp till Luleå. Du drar till Luleå? Okej, vi kanske hittar någon annan. Ja. Missa inte nästa veckas avsnitt. Tack för idag. Unibet, det enda spelbolag som tar med sport på allvar.